Ja, vi tar och sätter igång. Och var ska vi börja någonstans om inte från början? Här har vi våran sida. Det är inte mycket för världen, jag håller helt med er. Men det här är våran start till en WordPress-drivet tema. Så, vad gör vi? Vi börjar med att skapa oss en fil som vi kallar för start.html. Vi behöver dessutom en style.css. Bra tillfälle att stava rätt under hela dagen. Okej, HTML-filen. Jag tänkte vi börjar att bygga vår sajt i HTML och sen så gör vi om den här sajten till WordPress vad det lider. Men vi börjar i alla fall att göra grundstommen till sajten i HTML. Så HTML5 ska det ju vara. Och vad ska vi ha mer? Lang, bra. Titeln kan vara sidans titel på det där sättet. Så, jag behöver ju naturligtvis använda min stilmall. Så, link, rel är lika med style sheet. Och hrfen till den där. Den där som vi gjorde alldeles precis. Style.css. Och vad behöver vi ha mer? Vi kan väl vara snälla och berätta att det är en text CSS och media för den där ska vara screen, det vill säga den här ska gälla när vi är på bildskärmar helt enkelt. Sedan kan vi väl gå händelserna lite grann i förväg. Jag vill använda mig av jag har hittat en font som jag vill köra och den här fonten heter Lato och den heter Lora. Så de där Google-fonterna vill jag köra med. Så där, sidans titel och dags att sätta igång. Okej, vad vill vi ha först då? Ja, hela hemsidan vill vi ju ska rymmas i en container. Jag skriver mycket med hjälp av M-et. Så om jag skriver div.container så är det en M1-förkortning som betyder div-class är lika med container. Så jag skriver div.container, trycker enter, varpå den har gjort en div-klass som heter just container. På samma sätt så vill jag ha en, och så tar vi och stänger den där med en liten kommentar och säger att det är container som slutar. Okej, i min container där vill jag ha en header som vi kallar för main. På samma sätt så är det där som våran main header slutar. Bra att skriva små kommentarer tycker jag. I våran header så vill vi ha en logga. Låt oss säga att vi gör en div-ruta som ska vara loggo. Där skriver vi det. Okej, vi vill ha en loggodel och vi kan väl börja nu och säga att där ska det vara loggo. Efter loggon så vill jag ha min navbar. Navbaren kallar vi för main. Där vill jag ha min navigation. Så, det får bli min header. Så det är inte mycket i headern än så länge, men det kommer. Okej, efter headern, om vi minns vår layout, så hade vi en headerbild där. Vi kallar den för carousel. Och där slutar. Vi ser om jag kan stava rätt till carousel. Ja, där står vi rätt till carousel. Någorlunda i alla fall. Nej, det är inga P i carousel. Carousel. Sådär. Så står man till carousel. Hoppas jag i alla fall. Okej, vad vill vi ha? Vi vill ha våran carousel. Och efter carousellen så kommer själva content-delen.
Och contentdelen, det gör vi väl i form av en div-ruta även den. Div.content kallar vi den där. Så, i våran contentdel tar och stänger det där också. I contentdelen, där ska vi ha sidebar, main content och sidebar. Så, vi säger aside och den sidebaren ska ha klassen sidebar left. Sidebar left ska det stå den där och där slutar vi alltså våran sidebar left. Inga g i left. Okej, efter sidebar leften så vill vi ha en section. Section main. Och section main ska sluta. Där. Och vi kan väl skriva en liten textnutt i den här main content exempelvis. Okej, och efter det så vill vi ha en sidebar. Kopiera lite grann här. Sidebar right. Så, det var huvuddelen. Så kommer vi avslutningsvis till footer. Och det är min main footer. Och den slutar där nere. I mainfoten så vill jag ha tre stycken divrutor. Fot 1, fot 2, fot 3. Eller från era 12, fot 1, fot 2, fot 3. Så, okej. Okay. Nu ska vi ha lite M1 till. Som ni märker så gillar jag M1 jättemycket. M1 är någonting som är inbyggt i Visual Studio Code. Och till de flesta texteditorer kan man ladda ner det. Det är ett snabbt sätt att skriva saker och ting på. Jag vill ha en divruta. Och divrutan ska heta fot någonting. Men det är inte en jag vill ha. Det är tre stycken divrutor som ska heta fot någonting. Div gånger tre. Då får jag tre stycken divrutor. Och de här divrutorna ska heta fot någonting. Så på det sättet så kan jag då trycka på enter. Och få tre stycken divrutor som heter just fot. Den är kanske lite bökig att lära sig den här M-et ibland. Men den tiden har man faktiskt igen. Fot 1. Man kan faktiskt använda M-et mycket mer än vad jag gör här. Men M-et är trevlig. Så där har vi tre stycken fotytor. Om vi tittar på sidan än så länge. Så ser det ut så där. Snyggt, eller hur? Så mycket vi har skrivit och så har vi fått det där. Kan det bero på att vi inte har gjort någon stilmall ännu? Vi behöver ju naturligtvis lite stilmall på det här. Så vi hoppar in i våran style. Bara kolla här om det ser rätt ut. Vi har lite... Vi kan ta och skriva där också. Där så vi får lite text på sidan så vi ser var vi håller hus någonstans. Stilmallen. Det första vi vill göra är att köra en CSS-reset. Som ni märker så har jag snabbknappar för lite saker och ting. Jag använder mig av ett litet program som heter BeefText. Och BeefText kan göra så att jag får... BeefText ser ut på det där sättet. Layouten är lite knepig nu, men här har jag lite snabb saker som jag har gjort. Och bland annat så har jag gjort CSS-resetten. Så skriver jag bara CSS-reset så kommer den att infoga det här. Och som ni såg där så har jag massa såna här små listiga saker till dittan och dattan. Trycker på save och då ser vi att min Beautify kickar in och gör layouten hemsk. Så... Nu ska vi ta och skriva en del CSS här. Jag brukar gilla att ha lite ordning på torpet när jag skriver CSS-er. Så även idag faktiskt. Tar och lägger in så vi får lite rubriker. Någonting sånt där.
Så här ska vi ha lite saker, tänker jag, lite olika sektioner som vi gör HTML i. Och det där får bli min rubrik liksom för några olika saker, så det kommer jag antagligen att använda mig av. Jag kommer antagligen att vilja ha exempelvis lite standard stuff, vill jag ha i någon här. Jag vill säkerligen i någon ha lite header and fonts. Brukar gilla. Nej, det är inte header and fonts. Det är headlines och fonter. Brukar vara bra att dela upp lite så här. Vad vill vi ha mer? Vi vill ha layout saker. Och ja, vad är det mer? Navigation vill vi ha en del på här. Det blir lättare sen att hålla ordning på det här. Vi gör lite sådana här saker. Så vi börjar i alla fall med några stycken som jag säkerligen kommer att vilja ha. Så, om vi börjar från början så... Först, vi brukar skriva i CSS:en är ju ordet body. Och för min sida så vill jag använda mig av en font family. Och den font familyn som jag vill ha är Lato. Och så safear jag med en serif om inte Lato går att ladda hem. Font-sizen. Det finns ju massa olika sätt att göra fontstorlekar på. Vad det gäller just webbsidor som är responsiva tycker jag REMS är ett bra mått. Relative EMs, den funkar som M fast den hanterar, tycker jag, dubbelpixeltäthet och sådana där moderniteter på ett lite bättre sätt. Lite bakgrundsfärg på den där. En vit får väl duga för idag. Sen så hade vi min carousel. Vi har ju en bild i karusellen och den här bilden får ha en vid på 100% så den tar upp hela, hela bredden. Nu ska vi se här. Karusellen var en klass. Vi skulle kunna kalla den där för en ID faktiskt. Eftersom vi inte kommer att ha så många fler karusellbilder än just en på vår sida så kan vi faktiskt säga att den där ska vara en ID. Lite layout-saker då. Vi har ju en container på sidan. Container. Vi har en container på sidan. De flesta sidorna har nämligen det. Så, min container. Den ska ju omgärda hela sidan. Vi ser här var den börjar och slutar någonstans. Vi kan dessutom se vad vi har för element här som vi behöver och layouta. Vi har containern, vi har en header, logo, nav, content, sidebars och så vidare. Vi tar väl och börjar med våran container. Och nu ska jag välja layoutmodell för min container. Och då säger jag layoutmodellen flexbox. Vi kommer ju ha lite olika layouter på den här sidan i standardutförandet så att säga. Så har jag ju min container och containern vill jag ha en layoutmodell åt det hållet. Vi har ju flexbox och grids exempelvis att välja på. Jag kommer att bygga den här sidan med både flexboxar och grids. Och om jag börjar med att säga att min container ska använda mig av en flexbox. Och flexboxar är ju två endimensionella saker. Så en flexbox kan antingen vara åt det hållet eller åt det hållet. Vi kan inte göra något annat än så. Vi kan säga att saker ska vara på det hållet eller på det hållet. Sen kan vi göra en del saker med bredder och marginaler och sånt där på de här grejerna. Men vi kan inte ändra det. Det är endimensionellt. I content-delen och i footer-delen, om vi kommer ihåg det, så ska vi ju ibland ha sidebaren på ena sidan och content på ena sidan och sen skulle vi ha en sidebar där och en sidebar under. Då blir det inte åt det hållet eller åt det hållet. Då blir det tvådimensionellt, eller hur? Och då ska vi ha en grid. På samma sätt nere i footerdelen. Footerdelen ska ju vara
åt det här hållet. Eller åt det där hållet, beroende på om det är telefon eller desktop. Men när vi är i tabletläge, då skulle ju footer middle lägga sig över foot left och right. Så slår jag i micken också. Så där ska vi ha en layoutmodell som inte är endimensionell, inte bara åt det eller det hållet. I den varianten ska vi ha en tvådimensionell. Och när det är tvådimensionella saker, då är det grids som vi ska ha. Så inne i våra flexboxar element som går åt det där hållet, så kommer vi att ha layoutmodeller för header åt det hållet. Vi kommer att ha content-delen, en grids, och vi kommer att ha en footer-del med grids. Så vi kan blanda dem där precis hur vi vill. Vi studsar tillbaka till våran container. För vad vill vi göra mer med containern? Jo, vi vill säga att flex direction ska vara kolumn till att börja med. Det är det, vad ska man säga, på det sättet som vi vill ha. Sen containern, vad kan vi göra mer? Vi vill ha en bredd på containern. Den ska inte vara bredare än 1400 pixlar, säger vi. Nice round figure. Och sen så vill jag centrera den här margin 0 auto helt enkelt. Så där, vad har vi mer? Vi har en header. Header.main. Och det vi vill ha i headen är att vi vill ha en flexbox. Så vi säger display flex i den där. Efter den så hade vi en logo. Och för logon så ska det gälla att vi vill ha, ja, som ni vet så gillar jag lite märkliga bakgrundsfärger när jag håller på och utvecklar saker och ting. Så vi sätter lite märkliga bakgrundsfärger på en del saker. Jag hade min navigation och navigationen, ja, bara för att se så att den sitter på rätt ställe så vill jag ha en background color även på den där. Dra till med något ljust. Det här är ju inte direkt de färgerna som ska funka sen när vi säljer vår sajt. Men det här är bra att ha i början för att kunna skapa någonting. För att kunna se var boxar börjar och slutar. Nu kommer vi till själva content-delen. Och den var ju inte endimensionell, va? Den var ju tvådimensionell ibland. Så där behöver vi en grid layout på den där. Vidare så hade vi i vår section hade vi en main del och vi kan väl bara säga lite bakgrundsfärg på den där. Background color, något som lyser. Vad hade vi mer? Vi hade våra sidebars. Så vi säger aside och där hade vi en som heter sidebar left. Och på sidebar left vill vi ha någon bakgrundsfärg. Kan väl dra till med någon sån där. Och vi hade en sidebar right. Och där lägger vi också in någon background color aqua till exempel. Som inte bara är ett extremt bra band från Danmark utan även en färg. Kanske inte någon som visste det men Aqua är mer. Okej, navigationen. Den kommer vi åt genom att ropa på nav, main, ull. Det är ju själva listan. Vi kommer ju naturligtvis att göra som alla människor och göra navigationen i form av en ULLI-lista. Så, min ULLI-lista, den vill jag ha en flexbox på. Vidare så vill jag ta bort de här list style type. Ni vet de här punkterna som finns före där. De här punkterna före, det ska inte vara en punktlista så sett, men... Ni fattar, de här punkterna vill jag göra mig av med. Och själva prylen då, själva länken, de ska vara blockelement, det vill säga de ska, ja, de får leka blockelement helt enkelt. Okej, börjar bli någorlunda klara med den här delen. Vi kommer ner till våran footer och
fotdelen har vi ju en main-del till. Och foten behöver också vara en grid eftersom vi ska göra saker och ting tvådimensionella. Sedan ska vi göra tre stycken fotterblock här. Fotter, och de heter fot 1, fot 2, fot 3. Så vi börjar med fot 1. Om jag trycker på rätt knappar. I fot 1 så vill vi ha en background color. Och vad ska vi sa? 4, 5, 8, FFF. Vi ska ju ha fler än bara en, så jag kopierar den här delen och pastar in fot 1, fot 2 och 3. De här bakgrundsfärgerna är ju mer eller mindre uppfunna av mig på språng här, så antagligen så är det inte de här färgerna vi kommer att använda oss av senare. Huvudsaken är ju inte, som ni vet, att färgerna är vackra nu, utan att färgerna syns. Så, jag tycker vi har skrivit mycket nu. Vi studsade vår webbsida och så här såg den ut. Och så kör vi en reload. Och den ser ut på det där sättet. Mycket bättre. Som vi ser här så har typsnittet ändrat sig. Så vi har fått in vårt LATO-typsnitt. Logo och karusell. Kul att det står där, men det hade varit roligare om vi hade fått in lite bilder där istället. Så istället för att skriva texten så tar vi i våran, istället för texten logo så skriver vi in gabunk. Här, när vi utvecklar saker och ting så är det jättesmidigt att använda sig av placeholder-bilder. Vi behöver inte själva ladda ner och greja med dessa placeholder-bilder. Det finns faktiskt på internet. Så, jag brukar använda mig av via.placeholder.com. Första argumentet som jag ger till den är storleken på bilden som jag vill ha, 200x60. Och sen text är lika med, och så kan jag skriva en text på den där. Så där har vi min logga helt enkelt. Och jag gör väl samma sak med min karusellbild. Så på samma sätt som vi gör med den där så säger vi att karusellbilden ska vara 1400x300 och det ska stå headerbild på den där. Sparar och studsar webbläsare, reload och kikar på det där. Så, här har vi grundstommen till det hela. Vi har en logga. Vi har en navigation efter loggan. Vi har en headerbild som tar upp hela utrymmet. Och vi har våra sidebars. Main, sidebar right. Och sen så kommer fotodelarna 1, 2, 3. Vi har kommit en bit på väg i alla fall. Och det finns såklart en hel del saker mer som vi behöver göra för att vi kan sälja den här sajten, det här temat tycker jag. Men det där får bli en bra grundstomme i alla fall. Vi fortsätter om en liten stund och grejer med den här tycker jag.